Bångård! Bångård! Gett! Vi var fan på hovet. Gruppcheferna, det är ju egentligen linjens första chefer, det vill säga de har ju ett enormt ansvar kopplat till den verksamhet som vi bedriver. Man bygger ju egentligen ett kompani, det bygger man underifrån, och där är ju då gruppcheferna är de lägsta cheferna. Fungerar inte deras åtaganden, då kommer det inte att bli något farligt kompani i slutändan heller. Utan det är en väldigt viktig befattning, och att det måste fungera från grunden och hela vägen upp egentligen. Framriktningsbredd om 4 minuter. Att vara gruppchef innebär att ta ansvar, att leda en grupp. För att kunna bli framgångsrik som gruppchef måste man kunna ta initiativ. Man måste kunna lyssna och förstå vad plutonchefen menar när han ger sin order. Och man måste kunna fördela den informationen gentemot gruppen så de vet vad de ska göra. Jag skulle säga att vi är väldigt viktiga faktiskt. I och med att vi är det som för samman den högre ordern och soldaten som individ. Utan oss och soldaternas kunskap så går det inte att leda framåt armén helt enkelt. Under cirka 7 veckor så har vi haft gruppcheferna under min ledning, där vi då har genomfört gruppbefälsutbildning. Och nu har vi kommit mot slutet av den utbildningsfasen, och det vi har genomfört den här veckan, det är egentligen då ett kvitto på då att vi har kommit i mål med de målsättningar vi har, det vill säga de kraven som vi ställer på våra gruppchefer. Så då har vi genomfört en övning där vi har då testat de olika kunskaperna och även då vävt in momentet stress i deras utbildning. För det är en gruppchefsvardag, den kan bli extremt stressad mellan varven. Och då har vi då lagt in ett antal moment där vi då har testat deras förmåga att hantera stress. Olika moment där vi har bland annat då vävt in den reella striden, där vi haft det som vi kallar då för FX, det vill säga när vi har färgammunition. Idag har vi genomfört ett prövande moment. Vi börjar med att vi blev intagna i ett rum, fick sätta på oss balaklavor och har handskar på oss. Därefter blev vi uttagna från det här rummet 2 och 2. Såg ingenting. Fick sätta oss i stresssituationer mot väggar. Därefter tog de oss in i rummet som vi befinner, eller rummet bakom oss. Därefter fick vi sätta på oss skyddsutrustning över huvudet och nacken. Vi fick ut ett vapen som var laddat med FX-ammunition. Därefter fick vi snurra 5 varv. Och blev direkt inkastade i ett rum där vi inte visste vad som fanns. Och fick uppgiften att nedkämpa motståndaren som fanns i rummet. Inne i det rummet finns det en som vill döda dig. För du vill vinna striden. De har inte vetat om att det är just FX-ammunition som har använts i vapnena, utan det har ju blivit en aha-upplevelse, och det vi vill testa då, det är ju egentligen deras förmåga att hantera de grundläggande vapenrörelserna, de åtgärderna med vapnena, hur man rör sig, hur man håller vapnet, men under inverkan av ganska hög stress. Då får man ju ett kvitto på när man blir träffad, och man förstår att när man gör rätt, då går det bra, men gör man fel, då blir det en direkt konsekvens. Det är definitivt en utmanande utbildning på många sätt, både fysiskt och mentalt. Vi måste ta ansvar för gruppen i helhet, och då är det vi som står till svars för vad som händer när det finns en motståndare i en skarp situation. Där vi måste fatta beslut snabbt utifrån situationer där vi inte har så mycket information. Där man måste fatta snabba beslut för att lösa en uppgift trots att du inte vet var fienden befinner sig eller vad som kommer hända härnäst. Avslutet här då, kan man säga, den sista delen av övningen, där har vi då genomfört det vi kallar för repellering, det vill säga att man med hjälp av utrustning i form av en sele, och så kan man då ta sig ner för en, exempelvis som idag då, så var det en gammal fodersilos i Dalby. Precis så, ja. Så vill du komma så långt ut som möjligt? Där ja, nu kan du börja ta en kliv. Så ja. Där har vi ju en väldigt hög stresströskel och en ganska högt adrenalinpåslag. När man då väl står över kanten här då, ska med hjälp av egna motoriska rörelser se till att fira sig ner då för en silos nu som idag var ungefär 35 meter hög. Det mest lärorika med utbildningen är att vi utvecklas som individer själva och får ta ansvar och tänka individuellt. Man måste ta initiativ i alla situationer.
trots att man måste lyssna på sin överordnad. Det är ju en väldigt speciell befattning att vara gruppchef, där man då har sina soldater under sig som man ska leda, som man har ansvar för och vara lojal emot. Sedan så har man ju sina överordnade som man också ska vara lojal emot. Man står egentligen emellan två stycken olika block och där ställs det väldigt höga krav, dels personlighetsmässigt kopplat till hur man är som individ och att man kan hantera och leda och föra andra individer. Samt naturligtvis så är det ju en utmanande befattning för att du ställs ständigt på prov i just den rollen som gruppchef. Efter genomförd utbildning så kommer våra gruppchefer att hålla en hög nivå. Vi har ju ett gott personalläge kopplat till den utbildningen vi genomförs och det är ju en förutsättning för att man ska kunna hålla ett högt tempo men ändå med ett säkerhetsmedvetande hela tiden i de utmaningar som vi utsätter våra gruppchefer för. Bakåt! Allihop bakåt! Eldupphör! Eldupphör! Nej, det var tufft. Och stressigt. Flera eldavbrott.